Åh, en sån dyster dag. Åh, så dyster. Nej men, oh, jävlar vad det är. Det här är Escape Simulator. Och det är en simulator av Escape Room. Som är pusslet. I förra banan så körde vi Egypten. Och nu är vi inne i något sorts mansion. Och jag vet inte hur svårighetsgraden har ändrats av det här. Men det löser sig. Så gissningsvis har den ändrat sig. För det här är ju sista tieren av banor. Sista tieren! Ja. Okej! Det blir bra. Vi har en spegel som man kan som man kan dra runt. Varför kan jag det för? Ja. En spegel kan dra runt. Nu kan man titta på sitt skrev till exempel. Ja, just det. Om man står över den. Ja, spegelbild ser vi ju inte någonstans. Sen har vi en blomma där det är en token i. Tack. Åh, tavla! Jag drog bort en tavla! Token! Och det var sån här! Åh! Var... Oh. Alltså, nu kommer ju tavlorna vara i vägen här ju. Ja. Men jag har papperskorg! Kan man lägga den där i? Ja, nej. Eller? Nej, kanske inte går. Nej, för man kan inte lyfta den här. Nej, det är, nej just det. Vad är det här? Pintur och company. Pintur och company. Safe company. Alltså, ja, det är jättesäkert. En tresiffrig kod ska vi ha. Ja. Ja, titta där nere. Där har vi koden, ja. Ja. Just det. Jag vet inte, den här hatten, det står... Det är ju... Vad heter det? Ett årtal i hatten. Men det är ju liksom sytt på lappen i hatten. Så jag vet inte om det är relevant. Men 1876 i alla fall. Alltså, jag skulle bara sätta tillbaka den här jävla kannan. Och så krossa hela skiten. Jag provar att sätta in den här koden på ett av de här låsen här. Vad var det för kod? Sorry. Det var fyrsiffrigt. Ja, 1876. Ja. Men det är ju årtalet hatten är gjord, så jag vet inte om det är Jag sätter det på andra också då. 18... Ja, ja. Man vet ju aldrig. 76. Nej. Det funkar inte. Do you know the time? The time? Ja, det står det här. Jag drog igång klockan här så alla tre funkar nu. Vet inte om det var bra eller om det var dåligt, men nu är det gjort i alla fall. Det var en knapp på lampan man kunde trycka igång, så den lös. Aha! Sen har vi... tavla där det inte är ett skit. Fan vad det låter! Vad gör det på? Jag suttade en massa... Vad fan händer? De stod uppe på hyllan. Galet. Tror inte att det var någonting i dem, men... Åh, herregud. Här kan man läsa en bok om man vill. En hel? Nej, två sidor bara. Så man, kan, lite. Man kan inte bläddra i det, men... Jaha, nej, Island nej. Of Dr. Moreau. Det här är ju riktiga böcker. Charles Jaha. Dickens. Mystery of... Någonting. Men gud, kan jag sätta tillbaka utan att det flyger överallt? Jag kastar massa skärvor här. Mm. Så. Sen har vi ett huvud då. Med olika siffror på hjärnan liksom. Så det är också ett pussel. Ja, kan man trycka på de siffrorna? Det provade jag aldrig, men det kan du säkert. Ja, det är sånt här test. Vad är det du ser för någonting? Jag ser en livmoder. Ja, jag vet, fiskekrokar. Ja, bro, nobody will find my safe. Jo, jag har hittat det. Ja, precis. Du har faktiskt redan hittat det. Det står Rorschach-test 2 av 3. Ja, jag noterade det. Mm. Jag ska titta i alla böcker, för det kan ju ligga... Men fan, vad var det där? Jag skulle bara sätta in en bok och den flyger bakom mig. Det kan ju ligga någonting i böckerna, tänkte jag. Man kan... Ja, precis. Men jag... Kastar den här. Vad det låter! Det kraschar ju konstant här. Jag så krossar fönster. Jag så gick det! Så jävla roligt. Kan vi hoppa ut bara genom fönstret? Det hade varit det enklaste. Det är escape room. Det är bara ja. Och så under rutan bara. Vad händer här? Jaha, du lägger i rosor eller någonting. Ja, allt skräp jag hittade. Nu fick jag gymmet här. Cleaner. Okej. Okay. Ja, det gick att dra runt soffkuddar. Vilket äventyr. Ah, nyckel! You found a nyckel, you say? Det var så nyckel in the soffa. Where have we a nyckel hole? Yes, very good. I dörren. Ja. Men den, alltså det gick att använda den, men det hände ingenting. Mhm. Den liksom snurrade runt bara.
Ja. Ah, kolla! Va? En hatt! Nej, den var där redan. Men jag öppnade skåpet. Ja. Jag bara blir sex. Är det en till hatt? Är det en till hatt? What? Hatt! Hatt! Står det samma i den? Nej, det gör det inte! Jo, det gör det! Men det var token i den. Ja, ah, okej. Okay. Sen har vi Island of Dr. Moreau. Här är ju en till Dr. Moreau-bok. Den fanns där uppe också ju. Här också. Här är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 böcker längst upp till vänster. Sidan 169. Fyra böcker. Och du hade sex böcker igen, sa du? Sju. Där var det 7 böcker, ja! Så jag vet inte vad... Är det olika sidor de är på? Det är 2 böcker som har 7 stycken böcker i sig. Ja, just det. Ja, det var det. Vad har vi här då? Det är samma sida i alla fall. 169. Kan man titta i den här och sen drar man ut glasögonen till den kanske? Nej. Nej. Och det är 2 böcker med 4 böcker på. Logiskt. Ja. Vad har vi på de här blåa då? Ingenting. Och nyckel, eller de här... jo men titta här, titta! På det här hänglåset är det 4 böcker. Ska vi leta efter en siffra i en av de... Nu ligger det böcker lite överallt här, men... Ja just det, det är... Och här står det IQ på den andra, och shit, den kommer vi inte klara. Jag funderar på om man ska hitta någon... En fyrsiffrig kod i boken. Ja, det är inget som understruket någonstans. Nej, jag ser inga siffror förut. Om numret ett. På sidan. Det står 1. Ja, är det 1, 2, 3 det står på sidan av boken, eller? Står det 1, 3? Ja, det är 1, 2, 3 på dem, va? Jag ser inte. Ja, 1, 4. Och så 2, ja. Ja, precis. Jag provar 1, 2, 3, 4. Oj, ja. Nej. Nej, inte. Men 1, 2, 3, 4, ja. Men etterna, 1 och 2 var ju 4 böcker. Kan det vara 4, 4, 7, 7? Prova! 4, var fick du det ifrån? För att bok nummer 1 och 2 hade 4 böcker i sig. Och nummer 3 och 4 hade 7 böcker i sig. Okej, okay. Mycket möjligt. 4, 4, 7. Det var så. Fan vad smart! Så jävla bra, då öppnar den här då. Och fick, ja, då fick vi 2 såna här. Rorschach-test. Och de... Var inte likadana, nej. Då har vi 1, 2, 3 på dem. Ja, precis. Jag ligger där uppe. Det har ingenting med tiden att göra. Men det där är ju 3 stycken och vi har en 3-siffrig kod. Ja. Där ser jag en token. Don't forget the code this time. Står det på den lappen. Okej. Okay. Nobody will find my safe. Här står det ingenting på. Nej, det gjorde det inte. Printed 1823. Ja, det är på baksidan, ja. Mm. Ja, 1823 står det på den här med. Men du, jag kan inte köra mina glasögon kanske hitta någonting. Åh. Jag tänkte man höll den över, för jag har så här glasögon. Jag tänkte på att man säger... Ja, ja. Så någon hemlig kod någonstans. Exakt. Vad är det här? En penna. Fountain pen. En fountain pen. Kan jag göra någonting? Kan vi göra ett nytt Rorschach-test? Ja, vi kanske ska få göra ett eget. Jag verkar inte kunna göra någonting med den. Inte som den är i alla fall. Vad var det på den andra? Det stod IQ på den, ja. Jag tar bort mer softdynor. IQ. Det är en tidning. Här är det ju någonting markerat. Det här ser ju som klockan, va? Pendulum lock invented has 3 possible states. Det där är något med, det är någonting med klockan. Man kan ju dra i klockorna. Ja, jag drog igång de 2 under för de stod still. Hur står sträcken då? Alltså på den här så visar de bara att den kan vara rakt ner 45 grader åt sidorna eller 180 grader. Ja, och jag har satt dem i det så att de pendlar så nu. Ja, just det.
Ja. Ja, den var lös. Men här är ju också en bok. Jag lägger den här bland de andra. Men det här är ju det är fyra blåa böcker. Fyra blåa böcker, ja. Ja, kan det, då är det kör vi på? Samma i den då. Men nä. För den står liksom ingenting. Den är inte i sifferordning. Det finns liksom inga siffror på den. Är det olika böcker? Min heter Mystery of Edwin Drood. Ja, det var alla. Ja. Alla var det. Ja. Kan han sluta liksom lägga ner dem? 26. Det är samma sida i den också. Jag tror de är identiska. Aha. Vad jag ser i alla fall. Ja, det var fem böcker. Vänta, här är ju bläck. Kan vi ha det till pennan? Ta det till pennan, ja. Vart är pennan? Den la jag på bänken. Där du står. Fan. Fan tog den vägen då? Har inte den i inventoriet då? Nej, jag har ju inte det. Stäng jag här så länge. Ta alla böckerna där. Det ligger ingen penna här i alla fall. Vad fan tog den vägen då? Nu när jag hittar bläcket till den. Vad är det på bläcket? Det är ju lite oordning här kan man tycka. Ja, så alltså, jag tror att den eventuellt kan ha försvunnit. Där ligger den! Jag var bakom dörren! Du hittar den! Stoppa den i bläcket! Går inte. Men du satte den. Snappa den där. Ja, men jag tar den och sen tittar jag på den där. Öppna locket. Så ja. Där inne har vi en labyrint. Va? Det där är ju en token. Jaha. Okej. Okay. Det var inget. om jag då drar pennan till den där. Nej. Om jag tar pennan och så... Nej. Nej. Sked? 1837 ink. Pinatures bottle. En fläck på mattan här. Undrar om det spelar någon roll. Är det en fläck? Det här är en kissefläck. Ja. Ett råskärk kissefläck. Ja, det kan vara så. Jag tror att det är där som låg den där, vet du den? Jag har ju en sån här paraflax på mig. Aha. Det var en sån. Ja. Do you know the time? Nej. Nej, jag gör inte det. Sätta in alla böckerna här. Men på den här står det nobody will find my safe, så det känns ju som att de här har någonting med safen att göra. Jo. Det är också en blå bok, ja. Fan, fast det är fem blå... Sex stycken blå böcker. Var det sex stycken? Nu lägger jag dem i ordning här. Där är ett, två, tre. Snyggt lagt! Snyggt byggt! Fräsig kära! Hälften vunnet. Kan vi... tända? Ja, men jag tänkte ifall det var någonting att man kanske kunde få fram någon annan färg eller... eller så. Ja... Osynligt bläck. Men jag vill ju faktiskt använda bläcket med pennan. Ja, ja, exakt. Exakt. Så kul ska vi inte ha. Nej, nej, så roligt ska vi. Åh, här har jag en kruka jag kan släppa iväg. Kan vi ha sönder den? Nej. Oj. Jaha. Nej, jag som håller på att dra den där. Jag tänkte vad det kan vara för kod. Vi har ju 1 till 0. 0 till 9. Ja, ja, för det, precis. Och det är tre stycken. Har vi tagit någon hint? Jag tror inte. Nej, jag tror inte det jag heller. Vad står det på den här då? Som soffa, va? Det är pendulumgrejerna. Men... okej. Okay. Jag lägger hinten på soffan. Nej, det gör jag inte alls, för den var genomskinlig. Okej. Okay. Jag lägger hinten på bordet. Ja. Ja, det var ju det där som var i tidningen där, ja. Tidningen ligger i papperskorgen. Det gör den, där och där. Ja, bland mycket, mycket annat. Ja. 1, 2, 3. Nu lät det något. Lät det. Jag hörde någonting. Ja, du hörde det, du med? Ja. Men, for Hilveri! För jag hängde
inte riktigt med på vad man skulle göra liksom med den informationen som var där. De pendlar ju rätt i alla fall. Ja, det är precis. Jag kikar igen här. Do you know the time? Jag hade velat zooma in. Nej, men du, det är ju på de här, på klockan så står det ju vad de ska vara för någonting. Eller? Så. Ja, det gjorde du för fan. Alltså, man måste titta noga. Ja. Har jag lärt mig från och med nu. Vad har vi här då? Jävla djur, orm, hund, får. Find the odd one out. Är det ormen där då? För den har inte inga ben. Ja, två. Men det kanske är fel. 1, 2, 4, 8, 16. Ska man lägga ihop det eller? Eller nästa, det är 32 i så fall. Som är nästa. Ja, precis. 2, och då är det C. 1, 3, 4. Varför står det alltså, ABC? Frågan är vad vi ska ha det här till. Det är ju en tresiffrig kod i så här på. Så vi får Nej, det är IQ-test står det där uppe. Ja, det gör det. Det är ju till andra låset. Vi ska få en fyrsiffrig kod ska vi få. För att det är till hänglåset. What the hell? För det heter IQ. Jag vet. Ja, men vänta. Första siffran är 2. För att det är ormen ska bort där. 2, 32. Och sen ska vi en siffra till av de här då. Men vi, då är det bara att testa. 2, 32. Och sen är det bara att testa alla. Där. Nice. Då hittar vi en bok. Som hette Pantrilo. Det är huvudet. Ja, det var det ja. Self-esteem, hopefulness. Ska vi hitta de här orden någonstans då, eller? Jag måste kika på skallen här. Kunde man trycka? Har det här någonting med... Ja, man kan trycka på dem. Jo, såklart. Det kommer ju öppnas om man trycker rätt. Men jag tror att vi ska ha råkärkgrejerna. Att de representerar någonting. Uneven Dreams heter... Jag är rätt säker på att de är till kassaskåpet. Ja, okej. Prenology. Här är det någon, jag tog en hint, förstoringsglas och titta på Nobody Will Find My Safe. Nobody Will Find My Safe, ja. Den koden har vi hittat, för det stod ju på baksidan av en av de här. Ja, någon av dem. Den i mitten stod det på. Ja. Men vad betyder den? Men där står ju Uneven Dreams. Ja, det står ju på alla. Ja. Fan, jag lägger en massa jävla tavlor på mig. Ja, jag kastade allt i papperskorgen. Här har vi böcker. Står inte någonting om Dreams här, nej. Skallen. De röda böckerna var ju de var vi klara med ju. De är vi klara med, för de var ju till första. Ja. Lägger jag dem i papperskorgen? Ja. Men jag har ju ett par glasögon och ett paraply. Vad kan vi göra med glasögonen? Hade vi två hattar också? Det hade vi ju. Ja, en är säkert i papperskorgen. Ja, har vi läst på den? Ja, de var likadana vad jag såg. Edgewood Attire. Det kanske bara låg en token den då. Jag var tvungen att testa någon random kod. Vad tog du då? 168. Det var väldigt random. Ja, det var jätterandom var det faktiskt. Jag tänkte att det här är säkert rätt, men det var det fan inte. The surface of the skull is affected by the underlying section of the brain, so a fully personality assessment can be created by measuring on one's head. It is recommended that this method is used as a means of confirming a current diagnosis. Hopp. Glasögonen verkar man inte kunna på sig. Nej, men jag tänkte om de användes för att läsa av någonting. Ja. Kan vi...
dra glasögonen hit? Nej. Kan vi ta bläcket här och dra till till det här? Nej. Kan du använda bläcket på någon av de här råskärtgrejerna då? Bara hälla okay. över. Nej, den. Och inte den. Nej. För det måste ju vara något med bläcket tycker jag. Gulp. Eftersom det ändå finns här. Det enda vi har kvar att göra det är huvudet och kassaskåpet ju. Huvudet och kassaskåpet. Ja, ja, precis. Jag tror att vi måste göra huvudet först och sen får vi nyckel i kassaskåpet för att komma ut. Mm. Tror jag i alla fall. Ska vi ja, chansa det tycker jag. På någonting bara? Jo men absolut, absolut. Take. Oj, inte ramla hur jävla huvudjävel! Jag vet inte hur ska... För huvudet borde öppna sig. Det tror jag också. Jag tror det är någon... Det är ju pussel. Ja, ja exakt. Men har inte... Rorschach-testet har ju med sinnet att göra. Ja, det är ju... finns ju inget rätt och fel på det. För det är ju bara vad man tolkar det som. Och alla hette Uneven Dreams. Ja, för de där jäkla böckerna är ju lite... Alltså, de måste ju vara till något. Antar jag. Jag vet inte. Vi hälla bläck i huvudet. Varför inte? Häll bläck i huvudet. Rita pupiller på han. Mustasch. Ja, det kan vi ju tjej göra. Rita mustasch. Ja, vi får ta och söka lite på internet kanske. Så där, om vi då tittar på de här. Så upptäcktes ofta så att om man tar halva så blir det 2, 5, 9. Sen om det är rätt eller inte, det är en annan sak. Och de är ju numrerade 1-3 så att de ligger i rätt ordning. 2, 5, 9 gjorde två, ingenting på huvudet. 5, 9. Ahä! 1, 3, 2. Nej, det här var ju 3 av 3. Alltså låg de i fel ordning? Ja! Jaha! Så fan. 295. 295. Ja, två, precis. 295. Jaha! Och där hittade vi två grejer. Ett hjärta. Som man kan öppna. Och det står love där i. Och här har vi... Memoriam. Står det någonting i boken om love? Love of Notoriety 5. Ja. Och du hittar en memoriam. Ja, Melody, Language, Notoriety. Nice! Där har vi ju faktiskt grejerna. Mm. Då ska vi se, vad var det första? Melody. Ja. Language. Men då kanske måste kolla boken samtidigt va? Musical Talent 6. Ska vi trycka in? Ja. 6. Andra ordet var vadå? Language. Och vad kan det? Verbal talent kanske. Det kan det vara. 3 tar vi då. Och sen står det love of notoriety. Jag funderar på den fanns det. Ja precis, det är 5:an där ja. Lack of benevolence. Benevolence finns. Nummer 8. Alltså, combative. Ja, då har vi 9. Och destructive. 9. Och sen sista, destructive. Det var samma. Det lät någonting. När jag... Ja, jag hörde det. Har det öppnat någonting i den här då? Men vad var det som lät då? Någonting lät, för det hörde jag också. Ja. Det är ingen nyckel kvar. Jo. Sätt in dörren då. Ja, vi vill testa. Nej. Okej. What the hell? Har jag läst fel? Fast det lät ju. Jo, det gjorde det.
Men det här hjärtat, det hade man inte till någonting. Love stod i den bara. Ja. Är det den sista grejen kanske? Det stod ju Love of Notoriety. Jag vet inte vad man skulle ha den till riktigt. Nej! Det var ju liksom ingen kod eller pussel eller någonting. Det kanske bara låg där i och för sig. Kan jag... Ska vi... Där ja. Memorian. Melody and Language. Ja. De hade det ju. Ska för övrigt vara två tokens kvar här inne någonstans. Ja. De är jättesvåra att hitta. Verkligen. Ah, jag hittade en bara för det. Nice. I lampan. Jaha, i den som jag tände. I taklampan. In the take lamp. Oh. Alltså jag vet inte fan med den här då. Melody and Language. Det är inte så här någon sista knapp att trycka på. Typ upp på näsan eller någonting. Oj, ja, det så här, nu har jag koden, sen klick färdigt. Confirm. Det skulle ju faktiskt vara någonting. Jag sätter glasögon på den. Kanske. Det var ingen nyckelhål i den. Nej, det var det inte heller. Jag kunde inte dra ut glasögonen på den heller. Jag tänkte att det var så. Ja, fan, sista grejen här ju. Jag trycker av alla de där igen. Ska du trycka på... Jag kan läsa boken. Jag kan läsa plattan. Då står det, the patient embodies a strong understanding of melody and language. Nu lät det någonting. Ja, titta! Vad gjorde du? Jag tryck på det du tryck på. Och vad bra! Och så öppnar den sig. Vad bra! Ja, ska vi... Ja! Kolla! Vi är bra på det här spelet! 7 av 8 också fick vi. Du gjorde exakt som jag gjorde och så vann vi. Ja, precis. Svinbra ju! Tack för att du kollat! Hej då! Hej då!